Alla ungdomar var en person som föreslog att alla skulle vara snälla mot varandra för 2000 år sedan och spikades upp på ett kors. Jesus för Guds son. Det här är ju schlager, Lady Gaga. Ja. Så är det avklarat. Det är lite av en schlager du, för en gång.